Hej och välkomna till Läsmokanalen, det är Simon här med en till episod av min moddade Minecraft-serie. Det var ett tag sedan, jag vet. Ni har bara fått massa Terraria-videos, det har varit lite segt. Men ni måste förstå mig. Jag har gjort saker i sommar, förmodligen lika mycket som ni andra har gjort. Och det har tagit mycket tid och inte så mycket hemma framför datorn när det är soligt och fint ute. Speciellt inte när man har ett sommarjobb som snickare. Vad har vi här då? Ja, vi har inte fortsatt så mycket Witcher. Åh, oh, det var fint väder. Men det finns tre saker jag tänkte göra då. Jag tänkte inte någonting på Thaumcraft på ett tag. Om ni inte vill det. Ni får skriva om ni vill att jag ska göra mer Thaumcraft. Då kan jag göra det. Men som jag har sagt många episoder så tänker jag nu anfalla lilla... Vänta, inventory. Och bort med de här äckliga sakerna. Bort med dig. Tänker jag anfalla tornet här borta. Jaha. Jag vet inte mycket blod jag har. Hur många pilar har jag? Va? Infinity. Kanske jag kan skjuta hur mycket som helst då. Jag har inget vanligt svärd för den här kommer att ta blod från mig. Nu. Okej, vi kör ändå. Jag hade varit inne där. Oh shit, vad var det där? Just det, more creatures. Glömde bort. Kan gå in här. Tror jag. Ja. Kom igen. Kom igen. Låt mig komma in. Tackar. Och det här. Vänta, min sladd. Sådär, tack. Har jag en torches? Åh, shit, jag har spelat Terraria så länge så att jag shift-klickar när jag försöker lägga torches. Det verkar som det är lite brist på torches i mitt inventory. Då gör vi så här. Åh, vänta, jag måste bara in mer. Så. Jag hoppas på att få igång kanalen igen lite bättre nu för att... Åh, vänta, vad är det för någonting? Åh, just det, Galacticraft. Vi lär göra sånt. Jag har några mods, ett nytt mod installerat. Jag har Galacticraft. Och jag har... Ja, den har vi haft tidigare, men jag har inte gjort någonting med den. Men jag har också Botania som jag tänker fixa lite med. Tror jag. Oh, jag spanar på en gång. Kan du öppna? Gå ut. Yes. Oh shit. Aj. Det är lugnt. It's cool. It's cool. Oh shit. Jag såg inte den där. Loot nummer ett. Åh, en till sån där. Jag glömde min stav hemma och hoppas ni inte hör de där jäkla sakerna som flyger utanför min. Shit. Man måste komma ihåg att stänga av svärdet. Aha! Potion! Absinth. Skitkul. Det är en alkoholhaltig dryck. Oh shit. What? What? Vad är det här? Oh shit, vad är det? Jag vet inte vad det här är. Det här har jag aldrig sett förut. En hopper, inte en dropper med massa olika grejer i. Och sen går hit. Oh shit, vad var det för någonting? Det är någonting över mig. Nej. Oh shit, nu sänder den sen på. Vänta. Ja, men jag klickar här nu. Wait. Wait. Vad är det här för maskin? Och var kommer grejerna ifrån? Oh. Okej. Intressant. Vad är det här för? Jag har aldrig sett den här rum. Jag har haft den här mod. Åh, den här brinner för alltid. Coolt. Jag har aldrig sett den här rum i sån här ställen. Det var det allt. Oh well.
Åh, vilken dålig pickaxe. Varför går det så långsamt att sönder saker? Oh shit. I got this. Yes. Buck, alltså ska jag ta de här grejerna? I don't know. Har jag mat? Jag har lite mat. Det kommer nog gå åt, så jag tar med det där också. Målet är i alla fall lite Wither Skeleton Skull så här. Oh. Oh, hello. Ska jag ha kabelstånd antar jag. Sådär. Jag tror jag använder min bow istället. Oh shit. Jag ramlar ner. Oh please. Tackar. Den har ju auto-firing så att jag... Oh shit. Jag hör fiender. Oh shit. Aha! Den dog. Jag trodde det var en sån som skulle typ heala sig själv. Och grejer. A mundane amulet I take. Regen, oh well. Netherwort, har jag det? Ja, det har jag väl. Hoppas jag. Pumpa. Melon menar jag, har jag nog inte. Oh shit. Oh shit, immortal spindel. Aj! Det var inte meningen. Aha! Det var det. En till kista eller en annan kista? En till kista, nej, samma kista. Okej. Okay. Här har vi massa saker. I kistan, oh! Bort med värdelösa saker. Nej men. Synd att jag inte vill ha det där. Men annars väldigt snällt. Oh shit. Mining fatigue. Toppen. Det här kan jag ta också. Torches också. Torches, böcker. Ja, nu är det. Så nu har jag... Okej, okay, fine. Alltså ett annat... Nej, nu lär vi gå tillbaks. Hit. Oh, jäklar. Sådär. Dog han inte på ett skott? Vad är det för monster? Oh shit. Och det är fler råttor där framme. Sådär. Aj, inte igen. Här kommer så nya höjd. Oh shit. Nej, det tog inte den här höjd. Aha, det har inte den längre. Oh shit, alltså det här sättet är så farligt. Även fast jag har så bra gear. Det kanske inte är farligt eftersom jag har så bra gear. Men jag tror att det är farligt. För att jag bara har en pilbåge och jag bränner mig själv hela tiden. Oh shit. Finns det ingenting här inne? Mal. Råtta, nej tack. Oh. Creepy. Tackar. Oh. Den här går ju raka ner vägen till helvetet. Dit vill jag inte falla. Om jag kan bestämma. Jag går hellre ner själv. Med lite musik. Oh shit. Åh oh, nej. Jag tände eld på mig själv igen. Ett farligt. Farligt vapen. Nu har vi lite... musik, i alla fall. Det är jäkla hög musik, måste jag säga. Oh shit. Uh.
hjälper ju inte. Vad är det för skitsettings Minecraft, Mojang menar. Kom hit då. Ah shit. Tackar, tackar. Oh, hello. Aha, det var du. Oh shit, okej. Nu lär vi ta oss den säkra sidan här. Ja, jag tog min oroliga. Oh well. Hej. Fumaticraft. Oh, sin mat. Nice. It's cool, I got this. Jag har läst några kommentarer och ni vill att jag ska spela in en sån här moddad serie med Dennis. Och absolut, det skulle säkert vara skitkul om jag spelar lite med Dennis moddat alltså. Men problemet är att jag har mycket mer tid än Dennis. Så han är liksom borta i Thailand i typ hela sommarlovet, så då skulle inte han kunna spela in någonting nu. Och som det verkar så kanske jag lägger upp mer videos än han också. Så det är liksom, jag har mycket mer tid. Om vi ska spela samtidigt, då lär vi liksom planera så grejer. Oh shit. Jag har inte det på. Acquire Wither Skull. Jag har ingen jävla Wither Skull. Vad är det för bullshit? Oh shit. De hänger väl allt sånt där. Varför tar jag en sån här? Varför kommer de ifrån? Vänta, det finns en Wither Skull här någonstans, hoppas jag. Nej. Säg inte att det inte finns någon. Oh, det är de här jag är ute efter, de här hålen. Det finns liksom skallar här, ser ni. Det brukar finnas Wither Skeletons här också. Oh shit. What? Okej, du fick ett upp, antar jag. Där har vi den. Oh shit, en guest here. Regen och massa skit. intressant. Vänta, är det den nu? Ja, verkar så. Vad är det här för röd skiva? Är det någon jag känner till? Blocks, ja det var det. Okej, okay, nästa tid då. Ja, som ni kan då förstå nu kanske att om jag skulle spela med den så skulle det inte bli lika många videos. Så det är liksom, jag vill gärna, vi hade en serie förut vi spelade. Jag älskade att spela den serien med han. Men det är grejen att det blev inte något bra. Vi skulle nästan behöva spela på en server. Hej, vänta. Nu fick jag en superidé här som kanske ingen gillar, men jag gillar den. Ender Pulse, what? Jag tar den där också, den där. Dragon Egg, ja just det. Jag tror att det var, fick jag det ifrån? Den kommer jag få att döda nyss. Ja, det är oh shit. Men kan du dö? Gud, du bränner ju ner mig själv snart. Vad var det som lät här nere också? Det var inte du kanske. Det var ju något. Oh shit. Oh, dö please. Nej men. Jag trodde jag hade en super OP armor om det som skulle göra det här superlätt. Så fast jag är ganska. Wow. Ja, just det. Jag bränner ju mig själv, det är det som är grejen. Har du studsat tillbaka och försöker döda mig? Så. Ah, shit. Jag såg dig. Och det här var ju jobbigt ställe. Och det här var ännu jobbigare ställe. Åh, oh, herregud. Ja, men vad var det jag sa? Om vi skulle hitta en server att spela på.
Då skulle det kunna bli bättre för oss. Mundane är... Mundane, ja där var den. Tackar, tackar. Runic shield plus ett. Då skulle om vi skulle haft en sån här. Nej, okej. Okay. Om vi skulle haft en. Oh shit. Oh, du är en super. Då skulle jag kunna spela när jag ville och Dennis skulle kunna vara med när han ville. Jag skulle inte behöva. Och vänta, om vi skulle då kanske vara på en server med kanske typ factions eller låt säga. Vad heter det då? Ja men PvP eller något sånt där. Då skulle det vara ganska actionfyllt också. För vi slutade på vår crackback-serie. För att den blev liksom, vad fanns det att göra typ. Det var nästan en sån grej. Oh shit. Så det kanske skulle varit en bra idé. Eller vad tycker ni? Om vi skulle hitta en server. Vi har ju en egen server då. Så vi skulle kunna göra en egen server. Men det skulle behöva mer människor på den. Om vi ska ha modpack så kommer det. Var kommer alla superfiender ifrån? The Pulsion har han. Han skjuter iväg mig. Jag har inget med. Var kommer alla? Han puttar mig. Det kan inte en skit. Åh, herregud. Det är bara. Ja, där har vi någonting. Bält. Fire resistance. Det behöver jag absolut.